Har du någonsin varit i en liten situation där du kanske upptäcker att du har väldigt många bilder i, ett, eh, i en liten mapp på datorn som heter eh, icons eller liknande. Kanske är det som så att du håller på med en webbsida där du märker att du har väldigt många bilder och eh, alla de här bilderna är eh, ikoner av olika slag. Visst kan man använda image-taggen för att använda sig av bildfiler som ikoner. Men det finns ju någonting mycket, mycket bättre. Och det som är mycket bättre heter Font Awesome. Så vi kommer idag att kika på lite grann av vad Font Awesome är för någonting och hur vi använder Så -awesome. Sådär, vad är font Awesome för någonting? Kort och gott, Font Awesome är en uppsättning av ikoner som gör väldigt, väldigt enkel infogning av vektorikoner på en webbsida. Det finns jättemånga Många stycken ikoner i Font Awesome, Runt 1500-ish stycken ikoner finns det inom Font awesome världen som vi kan använda oss av. Och i och med att det hela är just vektorbaserade SVG bilder som vi helt enkelt matar in precis som vilken bokstav som helst på webbsidan. Så är det då mycket enkelt att med hjälp av lite CSS berätta färg och form och storlek och mycket mycket annat som vi kan göra med vilken vilket element som helst som finns på våran webbsida. Bra saker med Fontosum är att eh, det är väldigt lätt att använda Fontosum. I bilden här nere så har jag ett exempel på hur vi kan infoga en Fontosum-ikon. Jag använder här vilken tagg som helst. I det här fallet är det klassen i jag använder. Ofta använder man klassen span. Man kan använda vad som finns eller elementet i eller elementet span menar jag naturligtvis. Det som gör grejen här är ordet klas. Om jag lägger på klassen FA och FA-heart i det här fallet så lägger jag på helt enkelt två klasser på mitt eh, objekt här. Klasserna är FA som är namnet på att det här är en som ikon som ska in och nästa grej FA-heart berättar att den, den ikon som jag vill infoga är ikonen av ett hjärta. Jag kan nu använda vanlig CSS för att stila den här precis som jag önskar. Låt oss säga att jag vill ha den här grön och 13 pixlar bred. Så kan jag naturligtvis i min vanliga CSS säga en stilregel för FA-Heart och säga att Color ska vara dittan och Size ska vara detta. Det är väldigt enkelt att helt enkelt kasta in dessa Font awesome ikoner på en webbsida så det är stark rekommendation på att använda just de här ikonerna som finns. Jag kan även nämnas att det finns flera olika typer av Font awesome ikoner som vi kan använda oss av också. Eh, en grej som vi kommer att komma fram till lite senare är att Awesome har en uppsättning av ikoner som är gratis. En uppsättning av ikoner som vem som helst kan använda utan någon kostnad. Men det finns även pro-ikoner som du bara kan komma åt om du har betalat för att använda dig av Awesome. I de absolut flesta fallen dock skulle jag nog säga det att de ikonerna som du får med när du använder gratisversionen av Font Awesome räcker i absolut stor utsträckning för att lösa den uppgiften som du hade tänkt. Det finns naturligtvis även nackdelar med att använda sig av Font Awesome. Låt oss säga att du har en webbsida som kanske bara använder någon enstaka ikona. I sådana fall finns det ingen större poäng att ladda hem hela Fontosum-biblioteket på din sida. Det kan till och med öka filstorleken en del om du väljer att inkludera hela Fontosum bara för någon enstaka liten bild. Så tänk lite grann på hur mycket ikoner behöver du. Jag personligen har lite svårt att dra en gräns men om du har mer än 4-5 ikoner på en webbsida då tycker jag nog att Font som är att föredra. 4-5 ikoner kommer man ju för övrigt ganska snabbt upp i nere i foten där du har länkar till olika sociala medier så oftast så vill du i alla fall ha Font som ikoner på sidan. Det finns också en risk att du överanvänder Fontosum-ikoner bara för att de finns. Gör inte det. Eh, använd ikoner på det sätt som du hade tänkt från början och sedan så låter vi det vara ett problem för morgondagen om det här är en ikon ifrån fontosom eller en bildfil på datorn. Nu är det ju så att som awesome är det absolut vanligaste sättet att infoga ikoner på en webbsida men det finns definitivt alternativ. Även i Google Fonts så kan du då använda vissa fonter som är just ikonfonter. Så om du letar lite grann på Google Fonts så kommer du se att det finns en kategori även där som är just ikonfonter. Så där kan man också kika för att hämta hem lite ikoner. Så hur gör vi då för att använda som? Ja, det första vi vill ha är antingen en nedladdad version av Font Awesome eller som man faktiskt oftast gör. Vi tar helt enkelt en länk till en CDN till ett Content Delivery Network som huserar Font Awesome åt oss. Och Efter det där är färdigt så ser du helt enkelt bara till att infoga den eller de ikoner som du vill ha. Eh, att använda Fontosum på en webbsida piffar upp en hel del men se till att inte försöka överanvända Fontosum-ikonerna. Fontosum-ikoner är bra för det är enkelt att få till det men precis som så mycket annat så har man alla chanser i världen att kunna överanvända hela grejen med Fontosum så använd ikonerna med måtta. Det får nog bli mitt bästa råd. Nu tar vi och kikar på lite exempel på en webbsida med Fondo som ikoner. Hej så länge!